Välkomna igen till en stund här med Free Church och Church on Wheels. Väldigt trevligt att vara här. Och Det är ju en ganska trevlig tid. Jag är annorlunda nu. När jag var barn så längtade jag och verkligen efter snö, mycket snö och jag älskade detta. Nu tycker jag det är lite jobbigt att skotta. <laughs> Men faktum är att det lyser ju upp i mörkret, så vi hoppas, jag i alla fall, hoppas att det ska bli lite snö i december, för att det är som en kolkällare annars, det är så mörkt, då, sådär. Och det är mörkt. Det är mörkt på många olika sätt och vis, och det är många som mår dåligt i den tid vi har nu, med pandemi och det ena med det tredje, plus att det är väldigt mörkt överhuvudtaget i Sverige där vi bor. Och så kommer det här med advent, och det är första advent idag och det betyder ju ankomst. Men advent är också mycket förknippad med väntan och då kan man ju undra lite grann, vänta? På vem då? Och varför då? Varför då? Och på vem? Mm. Vi håller på förfullt här och stökar hemma med julpynt. Även vi i vår familj har en sådana här snidade figuren med Jesusbarnet och krubban och det här. Och Det är jättetrevligt. Jag gillar sånt där. Det är trevligt med traditioner. Bra med julpynt och det är jättebra på många olika sätt. Men vem är han, den här Jesus? För en del så kanske det stannar vid att det är en liten oförarglig sak som ligger i en krubba. Och Andra tänker andra saker och en del tänker att han kanske inte finns alls eller har aldrig funnits. Men de bevis för Jesu existens som finns är så överväldigande, så att det finns ingen historiebeskrivning om någon egentligen i Sveriges historia som går att jämföra med trovärdighet. Jag menar Det finns ju många Gustav Vasa och ditten och dutten, och det finns alla möjliga kungar men bevisen för att de har funnits, så många av våra stora hjältar, för historien, det är så lite så det är ingenting emot all bevis som finns om Jesus, att han har funnits. Det är överväldigande bevis och vittnesbörd på alla sätt och vis om Jesus och hans existens. Vi väntar. Vad väntar vi på då? Ja, folk i, som har trott på Gud har levt i advent på olika sätt på många, i många tider. Och vi lever i en mellanfas kan man säga utifrån det historiska perspektivet på mänskligheten. Och vi har ju läst det ett par gånger från Jag tycker vi tar ett bibelställe där igen. Hebrebrevet kapitel 11 och vers 13. Hela det kapitlet handlar om olika gestalter i det Gamla Testamentet. Människor som har trott på Gud och fått vara få använda av honom på olika sätt. Och Då står det i tron dog alla dessa utan att ha fått det som var utlovat. Men de såg det i fjärran och hälsade det och bekände sig vara gäster och främlingar på jorden. Det som talar så visar därmed att de söker ett hemland om du hade menat det land som du gått utifrån ifrån hade du haft tillfälle att vända tillbaka. Men nu längtar det till ett bättre land, till det himmelska. Ja. Tänk att det har funnits människor som har upplevt, och sett, och förstått och fått tilltal ifrån det himmelska. Så, så att man har sett någonting där borta i fjärran. Det är en form av advent, en form av längtan, förväntan, ankomst av något. Och Det har blivit så verkligt för dem, så att även om de själva inte fick uppleva det, så såg de det där borta. Och De bekände sig till och med vara gäster och främlingar på denna jord, därför att de väntade på någonting som var bättre. Och Det gjorde att de kunde lyftas ut och upp ur den kamp och nöd som många av dem levde i, som det står om i det här kapitlet. Och Vi hamnar i det som människor, på olika sätt. Så hamnar vi i situationer som vill trycka ner oss, belasta oss, sänka så att säga, vår horisont. Och Det är väldigt, väldigt mänskligt att hamna i kolkällan. Att ha grodperspektiv, som vi brukar säga. Det är så väldigt mänskligt och naturligt. Det är så för oss människor. Och Det är därför det är så skönt med den kristna församlingen, där man kan få hjälp att lyfta blicken, påminnas om saker, få förbön, få välsignelse och på det viset kunna lyftas upp och se lite längre bort. För det är ju trots allt så med pandemin vi har nu, det finns människor, jag hörde vittnesbörd idag senast av en som var jätteövertvivlad, till och med drömde mardrömmar. Alltså man grips och, så, och blir så nedtryckt. Va? Men tänk att det finns en nåd att få som gör att man kan lyfta blicken och se lite runt hörnet. Och Det är det som är det profetiska, som alltid har funnits med bland Guds folk. i alla tider. Den där profetiska anden, den där kontakten med levande Gud, han som har facit han som faktiskt håller hela världen i sin hand. Att han talar till sitt folk. Då får vi lite grann av att vi ser runt hörnet. Och det behöver man som människa. Vi behöver det. Lite nu och då, får hjälp att se det finns något bakom hörnet, det finns något längre fram. Och ibland så har det varit till väldigt förtret för Guds fiender. Det var ju en kung i gamla testamentet som var övertygad om att han hade någon som sprang och skvallrade för Guds folk. Så han var tvärarg och skulle ha tagit ner den där men då talar de om för honom det det bara att de har profeter ibland, så förstår du, och Gud vet. Då försökte man slå ihjäl profeter för att Gud kunde man inte ge sig på. Tänk att det är lite humor i det. Man är så övertygad om att det finns en spion som avslöjar mina tilltag så att... Nej, säger de, det är så att det är en profeter som har med Gud att göra. Och han ser, och han vet det andra inte vet. Det finns det elementet med, har alltid funnits, bland Guds folk i alla tider. Att se lite längre bort, att kunna se lite längre. Att, så att säga, få sin horisont lite upphöjd. och Nu är det så att vi är människor. Så det är inte hela världen om du blir lite knäckt och nedstämd emellanåt. För det blir man, och det är det som är så härligt med Bibeln. också. När man läser om människorna i Bibeln... Det är inga fullkomliga, Det är inga fantomer. Det är inga tassan och Stålmannen som liksom fixar allt. Utan Det är enkelt vanligt folk som har sina motgångar och medgångar, och sorg och glädje. Men det finns ett element till. Aha. Där det är inte bara är mänskligt. Det finns någonting mer. De såg något i fjärran, och vad då? Mm. Kan det ha att göra med... Då ska vi bläddra lite grann i Bibeln? Jag känner att vi ska ta ett, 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 ett uttryck här från en av profeterna. Mika kapitel 5. För vem är den där Jesus? Då är det en hälsning i ett sammanhang till Israels folk, Mika kapitel 5. Och så står det så här i vers 2. Men du Betlehem... Ja, Vad var det han skulle någonstans? Kungasonen Jesus, Betlehem, finns det någon koppling? Men du Betlehem Efrata, som är så liten bland juda tusenden. Från dig ska det åt mig komma en som ska härska i Israel. Hans ursprung är före tiden. Från evighetens dagar. Intressant va? Här är ett sammanhang. Mitt i ett sammanhang så kommer en profetisk hälsning om något som händer längre bort. De fick inte se det själva, uppleva det, men det skulle komma. Ja. Och det ska vara någon som är före tiden. Före tiden. Från evighetens dagar ska någon komma. Ska vi gå till Nya Testamentet ska vi gå till Johannes 17. Då säger Jesus så här, han är ett med sina lärjungar. Och då ber han. Fader, förhärliga nu mig med den härlighet som jag hade hos dig innan världen var till. Jesus ber för sina lärjungar, och han ber tillsammans med sina lärjungar och fick se honom göra detta. Och Det är väldigt bra att lära genom att se själv, inte bara teoretiskt, utan de fick vara med. De vandrar med Jesus, fantastiskt bra bibelskola. Inte bara massa teorier. Och där ber han och så säger han till Far i himlen. Far, förhäger du mig med den härlighet som vi hade hos dig innan världen var till? O oh, du Betlehem som är så litet och föraktad och ringa. Från dig ska det komma en åt mig som är före tiden. Från evighetens dagar ska det komma en som ska härska. Ska vi gå till Kolosserbrevet? Två. Och vers 8 där är det åtta och nio. Det står så här. Se till att ingen rövar bort er med sina tomma och bedrägliga filosofi byggd på mänskliga traditioner och stadgar, och inte på Kristus. Till i honom bor gudomens hela fullhet i kroppslig gestalt och i honom är ni uppfyllda, han som är huvudet över alla makter och väldigheter. I honom blev också ni omskurna, inte med människohand utan med Kristi omskärelse då ni avkläder er syndiga natur.” Och Så handlar det om dopet, vad det betyder att döpas till Kristus. Det finns mycket bland människor som ja det kommer tider, det, det kommer filosofier, det, det är politiska idéer som och allt det här kommer och går åt alla håll och kanter, fram och tillbaka, hit och dit, och fram och tillbaka. och Det kommer nytt och det, allting är så jättebra och så och så försvinner det. Och Världens sanningar det är inte all sanning imorgon. Det finns så mycket som är otillförlitligt. och Det kommer också läror, säger Bibeln, skumma läror som bygger på mänskliga traditioner och allt möjligt. Och För en del så är det så att traditioner viktigare än sanningen. Därför att Sanningen blir obekväm därför att den kanske inte passar in i min värld. Ja, Det kan vara mycket som ställs på ända. Man tycker då det är bättre med lite... Ja, Jag tyckte ju helvete innan jag förstod att, att, att Jesus var en levande verklighet, så tyckte jag väl, ja, de kan vara lite trevligare de kristna. Och Det kan ju vara lite trevligt med advent och jul, och och det här och lite god mat och tända ljus. och så. Det kan vara jättetrevligt. Men att Gud skulle vara levande verklighet och komma nära, det hade jag ingen lust med. Det var skrämmande. Jag inte vet jag hur du tänker. Jag vet inte hur du tänker som sitter och lyssnar på det här. Men religion, det kan man ju på något vis hantera. Men om Gud är en verklighet och kommer nära, då är det ju ingenting som jag kan hantera. Det finns de som tror att Jesus var inte Guds son och de hävdar det med bestämdhet. Men du får tro precis vad du vill, man får tro vad man vill. Men jag tror att det Jesus säger är sant. Jag tror att Jesus är sanningen personifierad. Jag tror att Bibeln är Guds ord. Jag tror inte att det innehåller Guds ord. En del framställer sig själva som ofantligt ödmjuka, och försynta och försiktiga genom att säga ja, jag tror att det kan innehålla något av Gud. Jaha, men vem ska då bestämma vad som är av Gud och inte i Bibeln? Är det inte mänsklig fruktansvärd högmod, när man sätter sig upp över Guds ord och menar på att det innehåller någonstans, och jag bestämmer vad det är? Vem är det då som är Gud? Är det Gud eller jag? <går> kan man ju undra då. Och det kommer en massa sånt där. Jag har sett, jag har... Hmm, jag vet om, som har otroligt brinnande i Kristus, men så hamnar man i denna lagiskheten. Och Gud, liksom, Jesus är inte Gud, utan han var en människa. Ja, det finns så mycket av traditioner hit och dit och allt möjligt. Men se till att du inte blir bortrövad, se till att du inte blir bestulen. Det är ganska viktigt. Vadå filosofier om mänskliga traditioner och stadgar? Och Istället för Kristus. Är det så att Jesus är sanningen personifierad? Är det så att det han säger är sant? Är det så att Jesus är den han säger sig vara? Eller är det något annat? Det kan inte vara lite grann, utan antingen eller. I det avseendet så är det faktiskt så att det är svart och vitt. Antingen är Jesus det han säger sig vara, eller också är han det inte. Om det nu är så att han skulle vara bara människa? Hmm. Ska vi gå till Johannes 1? Johannes evangelium kapitel 1. Och Då tar jag inte det här vanliga som man brukar läsa i början utan vi ska gå till en annan vers, och det är och vers 18. Ingen har någonsin sett Gud. Den enfödde som själv är Gud och är hos Fadern har gjort honom känd. Det är ju så att Jesus kom. Det lilla oskyldiga, små gulliga Jesusbarnet i krubban är historisk fakta. Men det är historia. Han är inte det nu. Han är inte ett gudligt litet Jesusbarn som är oförargligt. Han har varit det, men det är han inte längre. Nu är han koningarnas konung och herrarnas kärra och det är något helt annat. Men det är på det här viset att vi kan inte förstå allt. För dig kanske det är en överraskning att du inte fattar allt, men för mig är det inte det. Jag upplevt det ganska ofta att det finns saker jag inte riktigt begriper. Och ju mer man forskar, och ju mer forskare lyckas forska på saker och ting, ju mer komplicerad blir ju världen. Tänk på om man kom på det här med DNA, Och innan man visste det, och nu vet man det och nu går det vidare, det tar aldrig slut. Det är så oerhört komplicerat. Det är så mycket man inte vet. Och det går inte att begripa hur, för den här texten går alltså inte att översätta rent från, från, från grundtexten, för att det innebär att Jesus är här samtidigt som han är i himlen. Hur kan han vara på två ställen samtidigt? Ja, det begriper ju inte jag. Men det är så mycket man inte kan förstå. Men han är Gud och kan inte vara annat än Gud, och ändå blir han människa under en kort tid. Vem är Jesus? Och har det betydelse? Ja, det tror jag, det har en väldig betydelse. För att om... Det är så här att Gud plötsligt skulle försona världen med hjälp av en människa. Hmm. Skulle det fungera? Vad skiljer då kristendom mot annat? Det finns ju en massa goda människor som har funnits på olika sätt och vis, haft Gandhi och det finns alla möjliga. Människor som har gjort fantastiska gärningar och offrat sig själva, men det är människor. Ska vi läsa från eh, Andra 10-brevet. Kapitel 5. 17. Alltså, om någon är i Kristus är han en ny skapelse, det gamla är förbi, se det nya har kommit. Allt kommer från Gud som har försonat oss med sig själv genom Kristus och gett oss försoningens tjänst. Ty Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Han tillräknar inte människorna deras överträdelser och han har anfört åt oss försoningens ord. Gud i Kristus, Gud blev människa. Och Det är självklart när man diskuterar med olika som tror på andra religioner så brukar de säga sig, ni kristna kan ju inte ens, ni kan inte ens hålla er till en gud, utan ni har ju tre gudar, Far, Son och Jesus, han Jesus ser man ju, han är människa i vissa bibelställen, ja, men han är Gud. Ett mysterium. Hur ska man kunna förklara det? Men det går ju inte. Men å andra sidan, spelar det någon större roll om man inte kan förklara allt? Ja... Det är ju så här att man får faktiskt ibland bara finna sig att vissa saker är inte lätta att förstå. Tänk dig själv, förstår du, om man skulle hamna på en söderhavsö när det är så här råkalt och eländigt i Sverige. Det hade varit varmt och gott. Och så säger vi att vi är på så avlägsen ö, så de har inte någon som helst kontakt Ja, det finns ju sådana stammar som finns i Borneo och andra som aldrig haft med vita att göra. De vet ingenting, de lever som naturmänniskor i urskogen. Men tänk om man skulle landa där i ett sån sammanhang. Aldrig sett på tv, aldrig sett en radio, aldrig sett en bil, inte sett någonting, vet ingenting av det som vi lever i här. Och det är varmt, jättevarmt, och så sitter man där Kanske på kvällen, i en läge är bra så att laga mat med de här infödda där och så säger man nu ska jag veta att det är skönt att vara här, för hemma i Sverige förstår du. Är det is och snö och allt fryser. Ja, det fryser till och med så sjön blir det som en spegel ibland. Du kan gå på sjön. Och då sitter de här infödda där och tänker att han är vit, han är dum i huvudet också. För de har ju aldrig sett is. I deras värld finns inte is därför att de bor där i tropiskt klimat och aldrig sett is. Hur i hela världen ska vatten kunna bli is så att det blir hårt att gå på? Det finns ju inga som helst förutsättningar, det blir bara löjligt, tänker de. Jag vet att det är en banal bild, men det finns så mycket i vår tillvaro som vi bara vackert får acceptera. Och Det finns de som tror på allt möjligt konstigt och tycker det är jättespejsat och intressant. Jag menar, hur var det på 70-talet när jag blev frälst? Då var det däniken? som var på, på trapeten. Han var jättepopulär. Han skrev böcker om att, att pyramider och alla möjliga andra saker runt om i vår värld Det var tecken på att vi har fått besök från yttre rymden av varelser från en annan planet som egentligen vill ha kontakt med oss. Och följde man bara honom och hans anhang, där och var vegetarian och renade sig och det ena med det andra, så kunde man genom telepati få kontakt med de här, yttre, de här varelserna från yttre rymden. Och Jag hängde med det där och det fanns folk som trodde på det på brint allvar. Samtidigt som det blev lite larvigt därför att de rökte hasch och det bolmade i på dem. Samtidigt som de skulle rena sig och vara vegetarianer och få kontakt med tefat. Ja, människan är rolig. Och det finns många roliga exempel på religioner som är helt fullständigt befängt. Även politiska idiotier och filosofier. Och man tycker det är jättebra. Men så kommer man till att Gud kom ner till oss. Alla religioner handlar om att klättra upp. Här kommer Gud ner till oss. Nej, det, vet, det kan man ju inte tro på. Det blir alldeles för svårt och allt för icke-intellektuellt. Det är så intellektuellt att det räcker till om du börjar studera Bibeln på allvar. Men det är inte bra för det fisförnäma naturligtvis. Nu har jag tyken igen som man är på göteborgska. Men så är det. Vad är det du tror på? Jag tror att Kristus, det är Gud som kom ner. Och Det var förutsagt profetiskt i massa olika steg i Gamla Testamentet. De väntade, de såg det där borta. Men det var inte för dem, den generationen, utan det var för oss som lever nu. Att vi får leva den tiden och Jesus, det han gjorde på Golgata kors, är en verklighet för oss. Därför att han är han är den han säger sig vara. Han är Gud. Och det är så här, ska vi gå till Apostlagärningarna? Det är väl en ganska rolig uh, adventstext. kapitel 1 och 10, där står så här. Medan de såg mot himlen, varför gjorde de det? Jo, därför att Jesus hade ryckts upp ifrån dem. Han steg rätt upp i himlen. Utan någon raketer eller helikopter eller någonting så bara lättade han från marken och for rätt upp. Och de stod där och stirrade efter honom. Och förundran, hade vi gjort också Vi hade stirrat bara så alldeles så alltså, vi har fått vara med om det här. Bara, han rätt upp? Och så plötsligt när de står där och tittar efter honom och tänker på kanske vad han sa, att han ska komma tillbaka och att han har liksom gett välsignelse och vad de skulle göra. Men när de såg mot himlen dit han for upp, se, då stod två män i vita kläder hos dem och de sa, Ni män från Galileen, varför står ni och ser mot himlen? Ja, vad står ni här och glor på? Kan man säga på lite svenska. Ja, vad står ni här för? Har ni annat för er? Den är Jesus som ett upptag från er till himlen, han ska komma igen på samma sätt som ni har sett honom fara upp till himlen. Mm. De, i Hebreerbrevet, de hade fått uppleva Gud, forskat i skriften, i profeterna, upplevt och förstått. Där borta kommer någonting! Och det var så levande, så starkt för dem, så de såg sig själva som att här är det inte bara. Utan det är så att detta tiden är en kort tid. relativt kort tid. Sen är det någon som heter evigheten som är utan slut. Och det är med Gud! Tiden är kort här. Det tycker man inte när man är 20 år. Men det är såna åren går så upplever man oj då, det var väldigt vad fort det går. Men det finns något bortom som blir verkligt här. Och Vad var det Jesus hade gjort för någonting? Andra kapitlet i Kolosserbrevet. Han har strukit ut det skuldbrev som med sina krav vittnade mot oss. Det har han tagit bort genom att spika fast det på korset. Mm. Ska vi läsa igen från kapitel, samma kapitel och så läser vi från vers 9? Till i honom bor gudomens hela fullhet i kroppslig gestalt och i honom är ni uppfyllda. Han som är huvudet över alla makter och väldigheter, alltså han som har den yttersta auktoriteten Bortom honom finns ingen annan, han är den yttersta auktoriteten. I honom blev också ni omskurna, inte med människohand utan med Kristi omskärelse, och den ni avklädde i syndiga natur och begravdes med honom genom dopet. Och I dopet blev ni också uppväckta med honom genom tron på Guds kraft, han som uppväckt honom från det döda. Ni som var döda på grund av er överträdelser, och er oomskogna natur, också er han gjort levande med Kristus. Han har förlåtit oss alla överträdelser och strukit det ut det skuldbrev som med sina krav vittnade emot oss, det som han har tagit bort genom att spika fast det på korset. Tänk att få vara i Kristus! Gud blir människa levde ut precis det som var sagt att han skulle göra ända till att han gav sitt liv på korset där Gud själv tog på sig straffet för att vi ska kunna bli frälsta. Gud kommer ner! Det var förutsagt. Man visste det långt långt innan men när han kom så uppfyllde han inte alla mänskliga grejer som man tyckte själv han skulle komma. för Det finns två stycken bilder av Kristus i Gamla testamentet. Det ena är som den segrande och det ena är som den lidande. Och Den lidande passar inte in i det politiska etablissemanget och i människans prestige, så det ville man inte acceptera. Men Gud har sitt huvud för sig, och det är väldigt skönt. Hela fullheten finns i honom. Han är Gud. Han tog på sig straffet. Och tänk att få begravas med honom. På nyår här så är det väldigt många människor som fattar den här texten egentligen, även om inte de inte förstår att det är den här texten det handlar om. Men nu många pratar inte om på nyår att 2021 är ett helt nytt oskrivet blad? En helt ny chans, nya möjligheter. Nu kommer någonting helt nytt 2021. Ja, vi hoppas det, när det är pandemin och allt annat. Men tänk vad det ligger hos människor att man vill ha någonting som skiljer mellan förr och nu. Och nu, nu drar vi sträck streck över det här. Nu får vi någon ny chans, nu får vi någonting nytt. Nu är ett oskrivet blad framför oss. Ja, tänk att det är ju det dopet i Kristus handlar om. Det är ju det det handlar om, att ta emot Jesus som Herre i sitt liv och sedan begrava det gamla människan. Begrava detta för att uppstå med honom och få leva i det här profetiska. Få leva i det här med att det finns något från himlen mitt i vardagen. Någonting som gör att man kan se runt hörnet. Därför att han är inte vem som helst. Det är inte en vanlig människa som var god, och snäll och trevlig, men som uppenbarligen var världens lögnhals om inte det är säger det han säger. Utan det är en sanning personifierad. Och Han dog, men han också uppstod Och tänk, det finns en som har skrivit om mig. Det är det den här bilden handlar om. Det finns en som har noterat. Det finns en som är en åklagare. Han heter Satan. Han har anklagat. Han åklagar. Men det kommer en rättegång, och då kommer han att ta upp den där förstår du? Och så kan han säga massa saker som jag kanske inte gärna vill kännas vid. Men där är det sån blixtbelysning som man kommer inte undan. Och Han behöver inte ljuga, för jag har gjort fel. Jag har haft många fel många brister. Men tänk att när det skuldbrevet läggs fram då är det en som satt ett streck över och spikat upp det på ett kors och så säger han, han heter Jesus och han säger ja det är sant. Det gick åt mycket nåd för att frälsa den där mannen. Väck. Men det gick. <laughs> Halleluja, det gick! Ja, vad ska man anklaga då? för att vara fri i Kristus. Tänk att den Jesus jag tror på är inte är en liten pluttig sak. Ett oförädligt litet barn, det är historia. Nu är han konungarnas konung och herrarnas herre. Och han ska komma tillbaka på samma sätt. Han kommer ner. Amen. Och då är advent slut på riktigt. Då är det ingen väntan längre, utan då inträder en ny tid, en ny era i mänskligheten. Tänk att jag får vara med där! Hur gör jag det? Gjorde jag genom att jag tar emot Jesus som Herre i mitt liv. Accepterar, godkänner och tackar honom för att han har dött för mig, i mitt ställe. Tar emot honom som Herre i mitt liv, överlåter mig själv till honom. Och Då startar det nya livet. Sen är det bra för att få begrava det gamla, så att det inte är det jagar i kapp. Amen. Gud välsigne dig, och jag önskar dig en härlig julhelg. I Jesu namn. Amen.